Välkomna ni till en ny video här på kanalen. Jag hoppas att ni alla mår bra. Idag är jag tillbaka här i Jailbreak för det har kommit en ny uppdatering med en ny 1 miljon vehicle, alltså 1 miljon pengar i spelet. Och det här är en svävande bil som heter Blade som jag faktiskt kommer köpa i dagens video. Så låt oss vara rakt in i uppdateringen. Än en dag i finkan hörni, okej. Så vi ska bort till 1 miljon butiken då. Och jag har suttit och samlat innan det här. Jag satt i ett par timmar och samlade. Jag satt också under en stream till och med på Twitch och gjorde det. Så om ni inte redan har gjort det så får ni jättegärna gå in på twitch.tv/dunospelar om ni följer mig där. Jag brukar ha streams på fredagar vid 18-tiden ungefär. Så där kan ni följa om ni vill hänga med på streams. Och jag hade nyss en streamvecka under sommaren där jag då streamade varje dag. Och under en av de streamarna så hade jag då en Roblox-stream där vi var inne och samlade lite pengar. Men nu har jag råd, vi ska se. Jag har 1 miljon prick nästan. Jag tror om man går in här kan man se. Precis, 1 miljon 11 934. Så vi har gott med pengar. Så vi har råd att köpa den här nya bilen. Och den ser så otroligt cool ut. Så jag har varit väldigt peppad för att köpa den här. För de teasade om den på Twitter för ett tag sedan. Så de skickade upp liksom bilder och sen videos och liknande. Och nu är det dags att köpa, för uppdateringen kom igår när jag spelade in. Så nu är det äntligen dags här. Och den är precis här framme tror jag. Här är 1 miljon butiken. Det är då här alla dyra 1 miljon fordon hör hemma liksom. Så vi har en monstertruck, vi har en voltbike och på taket har vi också en militär helikopter. Och jag äger inte någon av de här, men här har vi den nya bilen Blade. Och jag vet inte om den här är baserad på något eller inte. Jag gissar att den har inspiration från andra bilar och så. Men den här designen ser otroligt cool ut. Alltså kolla, det är verkligen en flygbil. Och så åker liksom dörrarna upp. Så den är ju helt unik från alla andra bilar i spelet. Och den påminner lite om voltbiken faktiskt här fram. Med just de här två bladliknande sakerna. Jag gissar att det är det som namnet kommer från. Att det är som blad. Och där blev jag arresterade. Okej, okay, tack så mycket Lin. Hon sticker till butiken där. En dag i finkan. Men hörni, jag har ett litet trick här. Vi kan så här. Whoop. Det är så man flyr så snabbt som möjligt. Det är lite redigeringsmagi det där. Så vi tar och sticker tillbaka till butiken. Och så kan vi köpa den här nya fordonet. Och så där, vi snor en polisbil till och med. Så nu kan vi kan sätta på sirenen om vi vill. Yes, och så också någon som står på taket där. Reven spelar, tjenare. Och sen är Ellebelle här i bilen. Så vi får köra med några tittare här, schysst. Jag hoppas inte att den här personen är tillbaka. Vi kan göra så här, vi skaffar vapen först så vi kan skydda oss ifall den här polisen kommer tillbaka. Som förväntat hörni, där är polisen. Hon ska inte få stoppa mig när jag ska köpa den här fina bilen. Så vi måste ta och besegra polisen här. Det är bara att köra igång här. Nope, ska inte få, jag ska rädda den här personen. Och försöker liksom arrestera någon här. Jag ska stoppa dig. Stoppa det till allkosta, yes! Där fick du Lin. Och så pistol också, tack så mycket. Okej, nu ska vi köpa den här nya saken då. Alltså kolla in den här. 1 miljon kostar den, vi hoppar in här. Buy Blade for 1 million, japp. Och det är one time purchase där. Så vi tar och klickar buy. Bam! Det här är typ det dyraste jag köpt på video. Wow! Okej, och då ska vi ta och köra iväg då. Och kolla, den här svävar. Alltså det är så coolt. Det här är en svävande bil. Och jag tror den kan flyga. Precis, den kan flyga upp liksom. Hur coolt är inte det här? Den flyger lite lägre än helikopterliknande. Det är typ bara så här högt upp den åker. Men ändå, man kan liksom kontrollera och flyga så här högt liksom. Det är så himla häftigt. Och det jag tycker vi ska först göra är att köra till garaget. Och den är snabb också. Det här är ju suverän. Vi tar och sticker in i garaget också så tar vi och fixar till den lite. Okej, så vilken textur ska vi ta då? Jag har inte jättemånga. Men jag har massa volt vi kan öppna och köpa texturer för. Så det borde inte vara något större problem. Men vi kan kolla in på några sådana här. Det här är tigertextur. Textur, schysst. Vi har en galaxy. Okej, den ska inte se ett galaxy ut. Jag tror att det någon ser bättre ut, typ den här Galaxy Wave. Den här ser ju mycket mer galax och snygg ut. Den passar bra, men jag tycker tyvärr det är lite fullt med att linjen går snett sådär. Så jag tänker att vi kollar vidare. Vi har någon frostgrej här, schysst. Vi har wavy. Oh, lite sommartema nästan. Hotdog. Kan jag bilen till en varmkorv, varför inte? Den här ser bra ut. Two sides, så det är liksom hälften vit, hälften svart. Sen har vi Volcano, Glowing Yellow. Alltså det finns mycket att välja på här. Och jag vet inte riktigt vilken som ser bäst ut. Men grön, det passar bra. Det kostar 50 000, jag tror jag har råd med det om jag öppnar mina volt. Så vi kan ju skaffa den i så fall. Men vi tar och kollar igenom resten också. Här är jorden, lightning,
Candy. Här är donuten. Schysst. Oh, jo, jag har kollat igenom alla nu och jag tycker nog att militär camouflagen, den ser bra ut. Så jag ska bara ta och öppna några volt snabbt. Vi har några sådana här helt enkelt, så vi tar och öppnar några. Så, och då får vi 15 000 per, så jag borde bara behöva öppna några par här, så ska vi ta och köpa den. Okej, okay, så nu är den så där. Sen kan vi ändra window tint. Oh, så vi kan ändra procent här. Det här är något nytt för alla bilar som är inomhus liksom. Så vi kan ha helt öppet så man ser igenom, eller ska vi ha lite så här mörkt så att man inte ser igenom. Och jag tycker faktiskt att det ser bra ut så här. Jag tycker det känns lite mer som att man är i rymden typ. Så vi tar och köper den där. Och så kör vi på det. Och sist då, vilken färg man ska på fönstret. Och jag tänker blått, för tydligen ändå sitter dörrfönsterna. Så ni ser, det blir helt fel när det blir så här blandat. Så vi tar och kör på blå på den så att det håller ihop liksom. Och med det sagt så har vi inte behövt ändra här. Utan farten och allt det där, det är detsamma. Man kan inte liksom ändra hastighet. För det här räknas lite som ett flygfordon tror jag. Så det är liksom så det fungerar. Men vi tar och sparar den här då, till ettan. Perfekt. Och så tar vi och sticker ut därifrån. Wow, jag kör rakt in i väggen. Och nu blir vi fast här. Kom igen. Ja, där har vi det. Alltså wow, det är så cool. Vi tar och lyfter lite grann. Och så tar vi och kör bort mot stan. Och ja, den följer trängen. Så man är fortfarande som en bil och en helikopter. För helikopter är ju fria. De kör ju exakt plant. Men den här, den byr sig efter trängen. Så när vi kör hit, då kommer vi nog åka upp lite grann, eller? Ja, vi kan åka upp själva. Ah, så du åker ner med terrängen men inte upp. Så om man är här uppe till exempel. Och så kör vi ner. Då kommer vi falla nu. Kolla. Whoop. Sakta faller vi ner. Och sen om man kör upp igen. Då måste man själv manuellt åka upp så här. Så man håller in liksom. Och då gissar att man kan ta sig högre upp om man är här till exempel. Vi kan liksom vara över museet. Kolla. Vi kan flyga högt upp här. Och sen kommer vi då att falla. Och nu, nu är det polisen. Så vi tar och kör in till stan istället. Men det här är ju fantastiskt. Man glidflyger liksom in i stan. Det här måste vara den coolaste bilen i spelet, ärligt talat. Det är definitivt min favorit i alla fall. Den är ju helt fantastisk. Och för stunden så har inte jag det här gamepasset för att spåna bilar. Men jag gissar att den finns där också. Om vi tar på det snabbt. Sådär, då faller vi ner. Oh, jag såg i marken. Men här inne. Eller vänta. Men jo, det måste vara garaget. Jag gissar att den finns på listan där. Som man kan spåna också. För jag hoppas att det är så. Jag vet att vissa flygfordon inte syns på listan. Men jag hoppas att den här räknas in där. Så jag måste nästan skaffa det någon gång. Och se om det funkar. För det hade varit så nice att kunna spåna den här vart man än är. Jag vet inte hur bra det hörs på video. Men bilen har också ett ljud faktiskt. Det är väldigt tyst. För att jag menar, det är som en elektrisk svävarbil. Liksom, så den låter inte alls mycket. Men det är lite så här. Lite motorljud så här. Lite som en elektrisk motor helt enkelt. Det är schysst. Något så att man kör liksom. Men den är väldigt, väldigt tyst jämfört med alla andra bilar. Alltså den är fantastisk det där. Så jag är riktigt nöjd med köpet. Det är det jag kan säga. Och jag tänker att nu när vi har den här bilen. Då måste vi också testa och råna lite mer än. Och speciellt tåget. Så jag ska ta inventet att ett tåg spånar. Och så tänker jag att vi ska försöka flyga upp på tåget. Och råna det. För jag gissar att det är mycket enklare att råna med den här än andra bilar. För alltså den här är så kompakt. Den är enkel att köra. Den kan sväva. Det är den perfekta bilen liksom. Jag menar, om vi åker bort hit till exempel, då gissar att vi kan flyga över här till exempel utan att behöva... Precis, vi bara flyger rakt över. Och sen kan vi säkert åka rakt in här också. Precis, den får plats hur som helst. Det här är... Wow! Det här är imponerande. Och den är inte heller hjul, så man kan inte poppa hjulen på den. Utan vi bara kör. Fast frågan är om man kan skjuta ner den. Vi måste nästan... Wow, så för polisen! Nej. Nej, polisen! Ja! Jag måste nästan prova det också, men ja, vi blir arresterade. Det är Mission Impossible här, vi smyger med tittarna. Vi ska tillbaka ner i klockan. Eller, vi skippar klockan för gångs skull. Vi tar och slår på lådan. Den klassiska vägen ut. Jag menar, jag har inte gjort den på jättelänge, så varför inte? Bara slå på lilla lådan, stackars lådan. Det är säkert jätteledsen vid det här laget. Och sen tar vi och sticker ut härifrån. Och då finns det gjort om här lite, tror jag. Eller, det var väl väggar här förut, så nu är det bara liksom galler. Schysst. All right, och sen ska man lyfta på den där. Tack så mycket, Nisse. Och så tar vi och sticker ut härifrån. Uh-oh. Hörrni, vi är busted. Och så tar och kör upp bilen här och sen hoppa över. Wow! Okej, försiktig med taggtrådarna och det. Ni kommer sticka fötterna. Men det är värt om vi inte blir arresterade liksom. Och jag tror det var polis. Okej, ja, vi kör tillbaka till butiken då och hämtar upp vår bil. Just det, vi kan ju se här inne, eller hur? Ja! Här är spawnmenyn, det är den jag ville se. Så om Blade finns här inne så blir jag jätteglad. Det hade varit så nice. Tyvärr inte, vänta. Den var inte här. Så jag gissar att den räknas lite som flyggrej liksom. Så man kan bara ta den från affären, gissar jag.
Okej, okay, det är väl fair, säger jag, för den är lite OP, minst sagt. Men det är lite synd om vi inte kan spåna den, för det hade varit så skönt att liksom kunna bara lägga ut den var som helst. Men, det gör detsamma, för man kan ju ta den från butiken och sen flyga iväg om man vill det, liksom. Så det är lugnt. Men frågan är då, om det här är en flygmaskin, kan den lägga ut rep? Jag ser inte någon repknapp, så jag gissar att den inte kan det. Förmodligen inte, för jag menar, den flyger ganska lågt ändå. Så det är något som är annorlunda. Så det, alltså det är verkligen en hybridbil det här. Det är liksom en blandning mellan en flygfordon och en vanlig bil helt enkelt. Och sen så svävar den. Och nu kör vi in i palmen där. Och den kan sväva över vatten också. Man kan nästan få det att se ut som en båt så här. Kolla, nu är den en båt helt plötsligt. Så vi kör runt i vattnet. Men vad händer om man kör över torn och det? Jag tror att den är utformad efter trängen, alltså hur den är funktionellt. Så jag tror inte huset så gör så att den flyger högre, utan det är mest bara på så här terrängen liksom. Så om vi nu kör ut över fyrtornet, då gissar jag att vi kommer fastna på tornet. Vi får prova, det är det som är kul med här, vi får testa på lite saker. Men så här. Så, jo det funkar! Okej, så det funkar över block också. Jag tänkte om det bara är träng, men det är lugnt. Allt funkar. Och nu kommer polisen efter oss igen. Vi kör iväg. Kolla skeppet. Jag hade velat råna det här, men det går ju tyvärr inte om man inte har repet. Så det är något vi inte riktigt kan göra. Men vi kan köra runt i alla fall och undvika att bli träffade. Aj, åh nej. Eller så vill man... Vi kan bli nedskjutna. Wow, vänta, nu flyger vi jättehögt. Wow! Okej, men då typ vi testar det i alla fall. Vi kan alltså bli träffade. Och nu svävar vi högt upp. Och vi kommer ner sakta och säkert. Det är lugnt. Jag tror vi svävar neråt. Jag gör faktiskt ingenting just nu, utan den glider ner sakta. Och det betyder att vi kan ta oss upp på det här taket. Varför inte liksom? Det här är riktigt nice. Sådär, så kan vi vara ovanpå det här huset. Ja, vi tar och flyger vidare. Woo! Men alltså det här är ett helt nytt perspektiv av jailbreak i stort sett. Det är helt nytt från allt annat liksom. Jag flyger runt. Det här är riktigt nice. Ja, nu kommer tåget här, hörrni. Så vi tar och svävar ut över tåget då. Ja, kolla. Man kan bara stå så här över. Precis som en helikopter. Det är ju riktigt nice. Så tänker vi så här. Hopp. Och så kan vi bara ta och råna det här. Om inte polisen kommer nu. För jag har fortfarande inga vapen tyvärr. Så det är lite synd. Och tack Wilmer för ditt valt. Vi ska se här. Tack så mycket, det uppskattas. Så nu kan vi bara ta och råna det här i alla fall, så kan vi få lite pengar om polisen inte nu kommer. Vi får se. Oh, det är en folksamling där ute, men bara... Eller det är en polis, men det var också tre stycken brottslingar. Så än så länge verkar det här vara lugnt. Och vi är halvvägs in på rånet då, så snart ska vi ta fly ut härifrån. Sådär ja, det är en polis precis utanför nu, så vi gör så här, vi öppnar upp båda dörrarna. Eller ena kan vi öppna. Så tar vi och inväntar en säker plats att hoppa av. Jag måste hitta ett ställe med bil. Här. Det här blir bra. Så vi hoppar av här. Yes, där rånar vi. Och vi levelar upp till level 5. Varför inte? Schysst. Och så tar vi och hämtar den här lilla Tesla-bilen då. Ja, den har jag. Och här har vi också så här insidan. Jag tycker om det. De har börjat så här uppdatera så att man liksom kan sitta här inne. Och det är en bild på kartan också. Okej, den är stilla. Men ändå, vad coolt att de liksom har en bild på kartan som GPS i Tesla-bilen. Liksom på den här lilla pärlen. Det är ju riktigt nice. Så vad jag letar efter nu är min andra bil, och jag gissar att den har försvunnit, eller? Det kan vara så, och då får vi bara ta oss tillbaka. Ja, den är inte där. Okej, vi tar oss tillbaka till butiken då, och så hämtar vi en ny, för jag menar, det är det videon handlar om. Jag måste fortsätta använda rätt bil. Just det, den har inte någon boost heller. Vilket är förståeligt, för den är redan supersnabb som den är, så det är lugnt om man flyger, så det hade varit lite för OP om den kunde boosta också. Men det är något till sådär som inte finns, så det är verkligen en intressant blandning i det här liksom. Där har vi den, ja, vi tar och flyger iväg då. Då ska vi ta och färga till den igen. Jag vill bara få liksom använda den som den ska. För sig, kan den ta sig in i juvelbutiken? Det är något jag inte har testat. Det är många poliser här tyvärr. Men det hade varit intressant att se om man kunde göra så också. För jag menar, den är ganska stor. Men jag tror att den är precis... Ja, den är precis lika stor som glaset i stort sett. Så man kan säkert åka under. Åh nej, nu blir jag skjuten här. Men om man öppnar upp det liksom. För jag menar, det här är ju en väldigt liten bil på det sättet. Så det måste vi nästan prova. Men vi behöver nog skaffa vapen först så vi kan skydda oss mot alla poliser. De står liksom och vaktar hela juvelbutiken. Så vi får hämta med oss lite sånt här. Sätta på oss vanliga kläder. Sådär, nu är vi på semester här i vår nya lyxbil. Och så tar vi och kör bort till juvelbutiken igen då. Okej, och butiken är öppen. Men okej, vänta, de är bakom mig nu. Jag vågar inte lita på poliserna riktigt. Det är lite läskigt va? Så om vi bara hittar fler personer som kan hjälpa till så kanske vi kan fixa något. Vi får nästan skjuta härifrån. Bam! Bam!
Jag tror att den här polisen är snäll, men jag vågar inte riktigt lita på poliserna. De är lite läskiga. Det är lite riskabelt, va? Och där är andra polisen. Okej, nej, det är lite vi inte på. Jag undrar om vi kan... Man kan liksom parkoura egentligen, för att man flyger upp på taket. Och så kan man flyga till nästa tak. Okej. Men man kan liksom göra så för att hoppa vidare från tak till tak. Och då kan vi liksom ta sig upp på juvelbutiken kanske. Man kan liksom precis gå upp här. Och härifrån kan man då höja sig. Oj, det var också det här garaget där. Och sen kan man höja sig upp hit. All right. Och härifrån kan man ta sig upp till den här. Okej, och sen ska vi ta oss upp till sjukhustaket. Ja, ska vi höja oss härifrån. Kolla, man kan ta sig upp till juvelbutiken. Vad kul, wow. Så, och då är vi här uppe. Jag vet inte vad jag ska göra här, men det kan vi i alla fall åka ner här. Om inte polisen vaktar. Okej, det vi gör är bara att öppna upp butiken. Så, och sen sticka härifrån. Okej. Vi kör iväg. Okej, här är en riktig så här blade-manöver. Och så åker vi ner. Okej, det var inte lika snabbt som jag hade förväntat mig. Men om man kör in här under då. Det kan nästan, kolla, det kan nästan ta sig in. Eller, kom igen. Okej, nej, det funkar inte. Och så fort, då kommer vi till frågan här då. Kan jag glitcha mig ut med bilen? Eller kan folk glitcha sig in liksom? För jag menar, den är hälften inne, hälften ute. Så jag menar, vi borde tekniskt sett kunna nå den, eller? Ja, vänta. Det stod enter driver seat, ja. Vi kan ta oss ut. Så, men nu är vi illa till här. För jag kan inte köra iväg. Och det är poliser i trakterna. Vi smyger iväg. Okej. Här har vi, det är en polishelikopter. Men det är en vanlig bil här. Tjena, nu hoppar du ut. Halloj, kan jag få en doktor med er? Ni kan få vara min taxi. Kan ni ta mig till en miljon affären skriver vi, så vi ser om de kan ta oss dit liksom. Vi kan göra så här, vi kan droppa pengar till dem som tack, säger vi. Bam, där får ni betalt för taxin. Så, all right, schysst. Det var att köra fram till butiken, bara rakt fram och sen lite till vänster helt enkelt. Då måste vi köra, okej. Hoppas att ni hänger med, okej. Ja, men vi får stå på taket, så håll i dig ordentligt nu, så ska vi... Okej, du tror inte ner. Schysst. Då ska vi ta och köra bort till butiken då. Så man ser till så att båda hänger med här. Men tack så mycket för hjälpen hörni. Det uppskattar jag verkligen. Jag var lite strandsatt där för att jag hade rånat butiken. Och så hade jag inte med min bil heller. Den fastnade ju. Så, annars hade jag kunnat lämna den. Bilen för att glitcha sig ut. Det funkar. Men det är inte jättefunktionellt. Det är inte jättesmart om man inte har typ ett gamepad för att spåna bilar. För det, man kommer fastna med det. Liksom. All right, Ami är på och vi är framme. Bam, tack så mycket för lånet hörni. Kör försiktigt, ja det ska jag. Och nu ska jag hoppa in här i min Blade-bil helt enkelt. Och så tar vi en tur här. Och nu står Dentix här på taket. Och du är en polis så jag kommer tyvärr slänga av dig. Nu blir Dentix strandsatt där. Grejen är så här, även om man är tittare så vill jag ändå att man kör liksom spelet som det är till för liksom. Så ni får arrestera mig om ni vill, det är helt okej. Men jag kommer vara lite försiktig med poliser. Jag vågar inte riktigt lita på de som har kraften att arrestera mig sådär. Så det är så jag brukar köra här i bilbreak i alla fall. Men hörni, med det sagt tänker jag att jag är nöjd för dagens video här. Vi har nu kollat in på den nya bilen här i jailbreak. Och det här är nog en av de coolaste bilarna de har lagt till. Alltså jag är så glad att jag kunde köpa den här. Det tog lite arbete för det kostade 1 miljon liksom att tjäna upp det. Men jag tycker att det var värt det. Och jag hoppas att ni tyckte om dagens video här när jag kollade in på den här nya saken. Gör det så får ni jättegärna som vanligt lämna en like på videon. Samt prenumerera på kanalen och så får ni klockan så ni inte missar några av mina framtida videos. Ta hand om er nu och ha en fin dag. Så hörs vi imorgon i nästa. Och nu kör jag ut här mitt i natten över havet. Hejdå!